Hallå! Hej. Välkommen. Tackar. Vem har vi här? Johan Adolfsson. Och du kommer från? Oskarshamn. Men du söker i Malmö och du bor här nu, eller? Ja, jag bor hos min gudmor. Ja. Vad tänker du sjunga idag? Jag ska sjunga en egen skamlott som heter I'm Not Alone. Right here, mama, hi. If something strange in my soul, something's come back. I hear a voice in my head trying to say something I need to know. Oh, oh, I'm not alone, 'cause you're always beside me. You're always with me, wherever I go. I'm not alone, 'cause you're always beside me. I'm not going without you. I feel something's wrong, I can't explain it. I try to figure it. Hur tycker du att det där gick? Sådär. Okej, vill du ha en chans till? Ja. Varsågod. Right here in my mind. Samma låt eller? Ja. Så prova någon annan låt. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and bring me off dark. Finally I could see you crystal clear. Johan, go ahead. Har du talat om någonting som heter artikulering? Ja. Du vet att man rör på läpparna så att orden kommer fram om man hör texten. Du kan inte artikulera. Nej, ja. Du är jättenervös. Det låter bara som du står och mumlar. Ja. Och det spelar ingen roll om du sjunger en Adele-låt eller sjunger en egen låt. Du håller inte som sångare. Det funkar inte. Det är långt kvar. Men tack väl för att du kom i alla fall. Tack så jättemycket. Kan jag få en kram? Ja, ja, herregud, hjärtat. Kom här för en kram. Sköt om.